Hej! Hej! Välkomna till vår utställning Analogi här på Mora kulturhus. Jag heter Matilda Harit Svensson. Och jag heter Stefan Andersson. Och analogi, ordet, valde vi för att vi har arbetat parallellt under 10 år. Ja, kort och gott. Och det anknyter till det här tanken med olika världar som vi fick som ingång till hela utställningen. Där vi såg att vi just har två helt olika världar som har gått parallellt med varandra. Och vi gör ständigt små besök till varandras världar och plockar och ger och kommer och tar. Tar, ja. Och sen har vi också varsin ingång, men vi just nu i alla fall möts vi genom en teknik som är den här felbränningstekniken som också det rullar en film om här i konsthallen. Som bygger mycket på att vi samarbetar. Ja, det är ju tvunget när man jobbar med stora saker och dessutom behöver bränna ugnen då i flera dygn ibland. Mm. Vi delar också arbetsyta, lokal. Så det betyder att om jag gör väldigt stora saker så får Stefan vänta lite. Får jag göra väldigt eller, små saker. Eller tvärtom. Mm. Så fungerar det. Så fungerar det. Och det är ju intressant hur processer och sånt här långverkande influens påverkar. Det är ju det ser vi ju så tydligt i våra arbeten om hur det utvecklas åt olika håll, hur idéer som Matilda har smittar över till mig, kanske ibland helt omedvetet, men i efterhand så kan man se det väldigt tydligt. Ja, och det kan också vara att du kan se det, men att någon annan, för någon annan så skulle det se helt... Ja, det är för precis. Att det blir så applicerat utifrån sitt eget förhållningssätt eller det som man går in i det som är ens eget arbete. Ja, och ibland när det bara är en tanke så kan det till och med vara en missuppfattning mellan oss som, ja, som ja, gör men hela så det tycker jag, så tycker jag att det är ofta. Mm. Att man liksom säger, ja men vad bra sagt. Liksom, och så tar man det till sig verkligen. Och så, ja, men det kanske, men det så lever det, man efter det. Ja, och det spelar egentligen ingen roll, bara det går framåt. Ja. Men vi vill önska er varmt välkomna till den här utställningen och vi är jätteglada att ni är här. Hej då!